Jajamän, idag ska jag lära dig den här enkla freestyle-kombon. Okej då, den är inte jätteenkel, men med lite träning så är jag helt säker på att alla kan klara den. Det finns tre stycken huvudsakliga trick du borde kunna innan du försöker den här kombon. Och det är att kicka bollen, det är en slap och det är en crossover. Vi gjort tutorials på alla de här tre tricken förut och ytterligare några trick som är med i kombon. Så det kan vara en bra idé att kolla igenom de videorna först. De finns alla länkade i beskrivningen. Steget, flicka upp bollen och kicka några gånger. Kicka bollen med tårna och försök hålla bollen i knähöjd hela tiden så att det är så kontrollerat som möjligt. Men sen ska du göra en kickning som är lite högre och har en våge mot dig. Du ska nämligen fånga bollen mellan knäna sen. För att fånga bollen mellan knäna så böjer du dig lite framåt och sen är det bara att tajma in rätt läge för att klämma åt knäna så att bollen fångas däremellan. Jag gillar att göra detta med ett ben i luften för jag blir lite smidigare. Men det är absolut inget måste att göra utan man kan ha båda fötterna i marken eller ett ben i luften, det gör du som du vill. Från knäna ska du sedan sträcka ut ett ben åt sidan. Hela vägen ut tills bollen faktiskt lossnar och du tappar den. Eller egentligen så ska du släppa den, men du fattar grejen. Direkt efter att du släpper bollen så ska du sätta ihop fötterna och fånga den mellan anklarna istället. Det är ganska enkelt, men det kan ta några försök. Du kan bara se till att tajma det och sätta ihop fötterna så fort du tappat bollen. Annars kommer du vara för långsam. Från den här positionen ska vi då gå in i en slap. Det är ganska svårt trick i början tills man fattar det. Så därför kan det vara en bra idé att kolla igenom vår tutorial på slap först. Men här kommer i alla fall en kort förklaring hur man gör den. Se till att bollen verkligen sitter fast mellan fötterna. Och sen ska du dra bollen med den starka foten runt benet. Så att den sitter fast i den här positionen istället. Härifrån använder du tårna för att dra upp bollen längs med vaden. Med så mycket kraft som möjligt så att bollen flickas upp på sidan. Direkt efteråt så sätter du ner båda fötterna i marken. Och hoppar bakåt för att återigen fånga bollen mellan fötterna. Det kan vara en bra idé att bara träna in det här hoppet. Så kommer efter släpen enskilt först. Så att du sen kan kombinera ihop släp och hoppet till ett trick. Men i vilket fall som helst, efter släptricket så ska vi nu göra en typ av flicka egentligen från fötterna. Den är lite knepig i början, men jag ska förklara det så gott som möjligt. När du har bollen mellan fötterna ska du dra upp benet så att bollen följer med upp. Men på vägen så använder du tårna för att studsa bollen i marken. Det kan också hjälpa att hoppa lite samtidigt som du gör det här med andra foten så att ditt ben kommer lite högre upp och det blir lättare att studsa bollen. Och när bollen har studsat så är det bara en crossover kvar. Du ställer dig alltså på samma ben som du studsade bollen. Du börjar gå över med det andra, hoppar upp och i en korsad rörelse så kickar du bollen i luften. Sen är det bara att ta emot bollen med trixningar och så har du gjort hela denna kombo. Okej, kombon är kanske inte så jättelätt som jag sa i början, men den är uppbyggd av bara enkla tricks. Så lär dig alla tricken enskilt och sen med tiden kommer det bli lättare och lättare att kombinera ihop dem. Tills du har hela kombon, så nu är det bara att träna. Amen.